bakken sa. Jag säger en gång till ting jag anar en historia. Konesas jag Ikea bokar det licensa. Jag har gränsa men det sitter här i böken. Jag håller hem i mina händer. Jag kan någon syn och det väntas. Jag just tappar tro efter hänsyn olika Europa. Min ana henne mena hur hon ska hänga utav och jag är. Så utan du hände bra hon är en mörsbörde ixeles. Hon är din mot och henne gautansa. Sela sina alisi henne. Thank you.